Vi ordnar då aktiviteter där alla är inkluderade och vi ser till att ha väldigt roligt tillsammans. Och vi vill utbyta erfarenheter allihopa, både nya jägare samt folk som hållit på med det hela livet. Vi har aktiviteter som skytte, jakter, föreläsningar, viltvård, vi bygger torn, vi fixar åtlar. Det som är bra med ett nätverk är att det skapar chanser för ungdomar att komma in i jägarlivet och börja jaga. Jag gick med unga jägare framförallt för jag ville träffa andra ungdomar som jagade. Alltså man kan ju komma som helt ny och bara lära sig hur man snickrar ihop ett torn, varför vi har åtlar, varför vi fodrar. Det finns alltid någonting att göra. Det är jätteviktigt att vi får med oss alltså unga erfarna jägare också. Just för att de som kommer in som är kanske ännu yngre eller mer oerfarna, de behöver stöd. Och då behöver vi de här unga erfarna som kan vara med och stötta dem och hjälpa dem och visa dem hur vi ska göra och hur det går till. Min favoritjakt är dovhjortsjakt eller dovviltsjakt med drivande hundar. Alla under 25 är välkomna. Det enda kravet var att man är med i Jägarförbundet. Jag tycker att du borde gå med unga jägare för att du får kunskap för livet, du får nya kontakter, du får nya vänner. Du lär dig så otroligt mycket. Det finns plats för alla oavsett om man är ny eller man har jagat i flera år. Och kommer man in i någonting och sen visar att man är intresserad, att man sköter sig, då öppnar det nya dörrar till nya möjligheter att få med på andra ställen, andra typer av jakter. Oftast är det mer avslappnat när det bara är vi ungdomar. Det blir lite mera ungdomsjargong på det hela. Jag tycker att ni ska gå med i Svenska Jägarförbundet och ansluta till oss unga jägare för att få möjligheter att kanske få ett intresse och en fritidssyssla och lära er mer om djur och natur. Vi finns i flera län över hela Sverige och ni hittar oss på sociala medier och på vår hemsida. Hos oss finns det plats för alla.